Hej hej och välkomna till Majera med mig Figgan. Och The Jinx. Som är tillbaka i vår västnerstad, så det är väl bara ut och... Vad fan? Va? Har du sett utanför fönstret? Nej men för fasikens brallor. Vad är detta? Vi såg att era hästar har sprungit bort. Hästen heter JD. Den heter Jack Daniels alltså. är det en trojansk häst? Är det någon här inne? Är det en häst eller en kamel? Ja, det kan ju vara en kamel också. Vilken jäsikens häst. Är det mer skyltar? Vad fasen är detta? Vi flög förbi förut och såg en sandstorm. Aj då. D och J. Kan det vara typ Ducky och Jyrgas? Eller Drimse och Johan? Det är Jinx. Ja, D-Jinx. Eller Dippit och Jaja. Dippit och Jaja, ja. Derel och Johan. Derel och Johan skulle kunna vara. Du får Joftis. Joftis. Lille Joftis. Jag har ingen aning. Här är en till skylt här uppe. Fire marks the spot. Så jag tar ut elden här. Ja, gör det. Okej. Okay. Någonting är det i alla fall. Vi hugger upp där då. Du, en kista. Kista, är det vår kista? Jag vet inte. Oj, vad grejer det låg i. Hade vi massor med glowstone och grejer här i? Ja, det är mycket möjligt. Ja, men du, vi la ju väl i det från... vet du vad de har gjort? De har ju liksom satt... De har ju begravt våra grejer i sand. Ja, det är ju det som är sandstormen. Ja, men vilka... Sen är det bara frågan. Jag tror Ducky och Jyrgas. Ja, det måste vara det, va? vi måste vänta oss en prankvideo på detta. Ja, exakt. Vi får kolla igenom alla Majera Nissars videos och kolla liksom vem som har ställt till med denna oreda. And remember, payback is a bitch. Då har jag ingen spade. Var det den kanske? Nej, bitte. Jaha, se där. Du? Ja. Varför lyser det blått här borta? Lyser blått? Aha. Åh nej. Vi såg att det var en bar, ja, och det var inte lite is heller. Carpenters block med is. Men hur, alltså de måste ha rivit hela väggen då och sen bytt ut det mot... Ja, det är det, va? Ja, för de ska inte kunna sätta det på mina block som jag har satt ut. Nej, inte mina heller. Nej, vilka as. När jag får reda på vilka det är, då jädrar. Då blir det payback. Det här är payback. Så. Ja, så är det en rad i taget. Ja, det blir lite specialavsnitt så att säga. Ja, det här var inte jag riktigt med på då. Nej, jag skulle bygga en våning idag, tänkte jag. Det tänkte du. Det blev lite annorlunda här. Ja, nu har vi is i alla fall. Vad är det där för block? Ice, cobble ice. Cobble ice, vad är det? Ska se, här har du tre cobble ice. Ingen aning, men det är väl från någon av de här... Här kan det vara att det är kisslad is eller någonting. Det är mycket möjligt. Den är från Chiselmodden i alla fall. Jag börjar sätta ut block igen i alla fall. Jag har fyra stycken här. Hur sätter du ut dem då? Nej, det är att jag måste hamra. Eller är det bara fel? Det är bara fel. Aha. Ska du ha de andra blocken här också eller? Det kan jag ta. Chopong. Det blir lätt där. Du, här ska jag fylla i lite sand så. Jaha. Men vem är det som är så busig? D och J alltså. Prankar alltså, J och D. Johan och Derel skulle kunna funka. Eller Ducky och Jyrgas. Fast hade Valpskott skrivit Johan? Nej, det tror jag inte. Han hade skrivit med V, tror jag. Ja. Så... Och då är det frågan om Swedak kallar sig Ducky eller Duck eller Swedak. Jag tror han kallar sig inte SD i alla fall. Men du, kan det vara Drimse och Jyrgas? Drimse och Jyrgas är också en bra tanke. Det var redigt busigt i alla fall. Ja,
Något sånt där skulle jag aldrig göra mot någon annan. Nej, jag skulle aldrig busa jag heller. Nej. Carpenter Collapsible Block. Vad är det för något? Jag vet inte. Det är det du har lagt där. Oh! Ja, här brinner du. Så, såg i någon video, om det var på Figwhip eller min egen, där någon hade kritiserat mig för att jag hade en diamond hoe. Men det är, ja, men det är ju så på Majer att diamanter har man i överflöd. Ja, så är det ju. Det är liksom ingen lyx. Nej, det är nästan svårare att få järn än diamanter. Ja. Oh, men ja. Jag tar bara en flygtur runt omkring bara för att se om det är något annat. Ja, någon, ja, det känns som de har gjort mer. Ja, jag skulle ju definitivt gjort mer. Ja. Eller så var det så här, men nu lugnar vi oss liksom. Det kan det också vara. Men du, den här hästen var ju faktiskt, den sparar ju, va? Den sparar vi. Den får stå där, stackare. Den får stå där och ruttna. Det är ju det rena rama konstverket. Men du, ja. Det är en jävligt stor häst. Det är det. Jämfört med vagnen bak. Det är en Belgian Blue häst liksom. Ja, Belgian Blue häst. Vet du vad jag måste göra? Jag måste åka och hämta alla mina, för jag har ju spelat en del med Whippet, och då blir det så att jag har dumpat av mig alla. Spelar du med Whippet? Ja, det händer ju. Där har jag Oak Sapling, Fir Sapling, Oak Saplings, Spruce Sapling. Det är massa saplings liksom som jag ska hitta reda på. Mm-hmm. Mycket blir det. Moss. Vad är det mer? Hermison. Water Artichoke Globe, aldrig sett förut. Percy Jungle Pine. Du vet vad vi behöver? Nej. Vi behöver ju för fasen ett ställe att ha maten. Ja, det behöver vi. Ja, jag ska ha lite. Har du stannat nu igen din? Oh. Det verkar vara många som har problem med sina elsystem för övrigt. Ja, fast jag har ju bara. Min ström går ju på enderpärlor. Okej. Och i och med att jag har en chunklod här, så kommer den att dräneras när jag inte inloggar den då. Ah, okej. Okay. Men vad tog de vägen nu då? Vilka då? Mina enderpärlor. Ja, det vet jag inte. Eller fick jag dem? Eller fick jag? Jag ska bara fylla på mina Whippetsundsgårdar. Aha. För de som tittar på mig nu, om ni vill se det där bygget när det byggs, så kan ni gå in på kanalen Figwhip helt enkelt. Du, jag har massor med såna enderpärlor här. Nej. De lägger vi här. Så, ström. Vi skulle ha lite dirt. Så. Derpy derp. Derp derp. Och sen ska jag ha en ho. Men där ska jag ringa Modin. det är någonting jag kom på att vi ska berätta. Är det? Ja, och vet du vad det är? Nej. Att om man har lite tråkigt på lördag till exempel. Aha. Då skulle man kunna ta sig till Kistamässan i Stockholm. Mm-hmm. Och då tänkte jag fråga Ings, vad händer där? Vad händer på lördag? Jo, då är det Comic-Con. Yes. Och GameX, gamla GameX. Ja. Det som kommer, i år heter det Comic-Con GameX, men nästa år kommer det bara heta Comic-Con. För den som inte vet det, Comic-Con är en jättestor organisation som bildades i San Francisco på 70-talet, som fokuserade på serietidningar, men nu är det även dataspel och tv-serier. Så gillar man dataspel och tv-serier eller serietidningar och cosplay och YouTube-gamers och allt möjligt, då tycker jag man ska ta sig dit om man har möjlighet. Mm. För vi kommer vara där. Ja, exakt. Det är väl kanske det primära i det hela. Vi kommer vara där. Vi kommer. Det är massa folk från Splay som kommer träffa folk. Och det kommer vara events. Och det kommer spela spel. Och det kommer vara möjlighet om man vill ha ett foto eller en autograf eller något sånt där. Så kan man få komma dit och ta ett foto. Få en autograf. Få en kram eller en smäll på, eller en kram, ja. beroende på vad man är ute efter, så att säga. Exakt. Nu bara spruta ut saplings här. Utan tanke riktigt. Ja.
Det som växer upp, det växer upp. Lite så tänker jag. Aha, du tänker så då. Så tänker jag. Dit ska vi inte. Vi ska dit. Så att där den framtida hamnen kommer ligga har jag nu börjat plantera saplings. Ja, men bara för att vi har, så vi har ett träd någonstans liksom. Ja. Jag börjar göra en liten enkel liten trädgård här. Det tänkte du. Mm, tänkte jag. Kan jag döda din water source här då? Eller ska du ha den? Ja, den kan du döda. Vi har ju en hel sjö här borta. Die, water, die! Sen. Die! Egentligen frågan är om jag ska faktiskt rensa undan lite sand. Och göra en valley här. Oj! Du! Ja, det är jag. Jag har ju en sån här yxa jag kommer på nu ju. Så jag kan göra glas. Ah! Ah! Fast jag glömt bort wow. Den här var en grotta. Va? Nej, jag hittade en. Jag ramlade ner i ett hål. Inget bra det. Du, nu har jag också en diamanto. Mm. Ja, du slösar på dina diamanter, Whippet. Whippet. Nu så kallade jag det för Whippet precis. Gud, vilken hemsk... Ja, det är ju inte första gången. Nej, det är faktiskt inte första gången. Men det är bara för när jag ska kritisera någon så blir det väldigt enkelt att hänvisa till det här namnet. Så. Sådär, fasen vad bra det blir. Bara röjer runda lite sand här så får det bli. Så då. Du, vad fan ska jag odla då? Gräs. Håller på såhär. jag minnade träd. Men för det är egentligen där vi behöver. Mat kan man alltid styra liksom. Och i så fall få en farm sen som kan odla typ kaktusar. Ja. Det finns ju kaktusar som man kan ge mat av sen. Exakt. De är små sakerna. Men sen är det ju en detalj med. Ja, jo. I det hela. Ja, men jädra hård. Mm-hmm. Mm. Nej, den kan man inte placera där. Men vilka dagar kommer du vara på Comic Con Games? Jag kommer vara fredag. Ja. Lördag. Ja. Och söndag. Ja, och jag kommer vara där på lördag och söndag. Och det gäller även vi kan ju säga att de som vi vet ska åka dit av alla YouTubers som håller på med Minecraft. Det ryktas ju om Dual The Gaming. Mm-hmm. Det ryktas om ena halvan av Instructions Unclear, alltså Whippet. Mm. Watch Out for Noobs kommer vara där på lördagen. Båda två? Ja, båda två. Men de kommer inte vara med på söndagen. Mm-hmm. Sen Swedak och Jyrgas kommer vara där. Jajamän. Skoffert kommer vara där. Mm-hmm. Valpskott är jag ganska säker på ska vara där. Ja, han och Del kommer dit på lördagen. Ja, se där. Så att, som det ser ut nu i alla fall. Så gillar man Majera så är det ett underbart ställe att vara på. Mm-hmm. Kanske, och, men sen har vi ju Stamsite. Stamsite kommer vara där. Mm-hmm. Och I Talk Who kommer också vara där. Jajamän. Och jag tror de är där fredag till söndag. Mm, ja, de åker väl upp med Whippet, va? Ja, och det är lite olika från olika personer vilka dagar de kommer vara där. Men fokus antar jag kommer ligga på lördagen eftersom det är då jag är där. Ja. eller mer, det är då de flesta kommer vara aktivt där, så att säga. Hela Comic-Con görs ju för figgen, så är det ju. Så är det ju. Det är ingenting man vill skylta med riktigt för att det känns lite divigt så. Men så är det. Ja. Ja, jag ska fortsätta på platta ner den där kullen en vacker dag, men inte idag, för nu har jag så otroligt mycket sand. Är det så? Där har du börjat odla en liten trevlig odling. Mm, är den inte fin? Jo, jättefin. Uh-huh. Ja. Men du, mister, nu är det slut faktiskt för idag. Det blir ett lite kortare avsnitt, men det är faktiskt så att det ska spelas lite Garry's Mod som kommer på våra kanaler här under veckan. Mm-hmm. Så det är rekommenderat att ni tittar in. Och så får ni alla ha ett riktigt trevligt höstlov. Jag antar att de flesta som går i skolan i alla fall har ett sådant just nu. Så att lämna gärna en kommentar. Glöm inte att besöka både GNX LP och Dual DGM Extra och Figwhip. Och Figwhip, inte att förglömma. Så ses vi helt sonika i nästa avsnitt. Det gör vi. Hej hej. Hej hej. Aj. So